Who's your mama kan man säga, sex svängiga tjejer som kommer från Malmö. Ja. Ni bor i Malmö idag allihopa. Ja, fem av oss bor i Malmö, men alla bor i Skåne. Alla bor i Skåne. Ja. Men alla är inte från Skåne. Nej, ingen är från Skåne. Mm. Who's your mama? Vi ska börja med namnet Ida. Ida Karlsson som är lite ledare för gruppen, får man säga så. Jag skulle vilja kalla mig lite motor kanske. Inte mamma. Inte mamma. Vi har ju kommit överens om att vi är mamma över oss själva och inte över varandra. Hur fick ni tag i namnet? Det är lite oklart. Ja, jag tror vi hade börjat spela den här låten When You're Good to Mama. When You're Good to Mama, och sen så ur musikalen Chicago. Ja, precis. Så den har lite som signatur. Så kände vi att man hör ju det här Who's your daddy hela tiden. Mm. Och så ville vi vara en liten motpol till det. Det är du, Ida Karlsson, och du, Jenny Nilsson, som står för alla R-en. Alla utom ett. Alla utom ett. Vi har ett R som vår basist Stina Andersdotter har skrivit. Okay. Men annars är det vi som R. Mm. Men det känns som att det kan komma fler ifrån hela bandet så småningom. Mm. När började ni? Ja, vi tror att vi började för 3 år sedan. Mm. Det är alltid lite så där svårt att säga något exakt. Men det började med att vi två ville ha, eller hade båda länge på varsitt håll velat ha ett band där vi spelar standards och mer swing. Mm. Eftersom att vi oftast spelar våra egna låtar eller andras, vad ska man säga, originalkompositioner. Mm. Så vi ville ha ett forum för att spela mer old school. Liksom. Jag kommer ihåg det där första telefonsamtalet när vi sa det. Oh, alltså, jag har tänkt på det. Det vore jäkligt nice att ha ett swingband. Och liksom, det bara, ja, men det har jag också tänkt på. Ja, men vi har ju inte tid. Nej. Ja. Och sen så tog vi upp det där några gånger. Liksom, mm. Ja, det vore kul. Men vi har ju inte tid. Ja. Men ja, sen så satte vi igång ändå. Mm. Har alla gått på Skurup? Nej. Det har inte alla gjort. Men vi två träffades på Skurup. Ja, så men det var liksom där stenåldern. Ja. Ja, det var Hur fick ni tag i övriga? Ja, vi började lyfta på stenar och liksom vad vi nu kunde hitta bra musiker som ville samma sak och så. Mm. Och sen Elina känner vi, alltså som spelar viola, känner vi sen länge båda två. Mm. Och hon liksom anslöt sig lite där, var intresserad, nyfiken, och sen blev hon med. Och så, ja. Ni är ju jätteduktiga musiker allihopa. Tack så mycket. Tack, ja. Tack. Det svänger verkligen. Och dessutom är ni ju scenpersonligheter i hela gänget. Mm. Ni jobbar lite med lite show också. Ja. Inget inövat. Eller, ja. Naturlig show. Ja, naturlig. Hur mycket kan ni leva på det här idag? Hur menar du? Ja, alltså, jobbar ni som proffs eller har ni andra yrken? Vi jobbar som proffs. Ni gör det? Ja, alla som inte pluggar nu. Våra trummis pluggar. Ja, hon går fortfarande på skolan. Men vi andra är frilans. Ja. Mm. Mycket spelningar? Ja. Mm. Men vi har ju andra band också. Ja. Ni spelar andra sättningar? Alla har andra band och lite sån här. Ja, Jenny har sitt Kyrofobia till exempel. Tillsammans med Elina, biolasten. Mm. Ja. Och jag har en duo som heter Medi som vi spelar ganska mycket med. Mm. Och så en massa olika konstellationer som det är med freelancer. Och gitarristen Charlotta har varit här tidigare. Ja, precis, har sin trio. Charlottas Burning Trio. Mm. Så att, okej. Okay. Men så, som konstellation i den här sättningen då, hur ofta kan ni träffas då? Alltså, förra året så spelade vi väl, tror jag, 10-tal spelningar och sånt där. Mm. Ja. Och ganska intensivt sådär. Ja, under, så att vi har väl också, vi kanske åker på liksom en turné och sen har vi en lång paus. Är ni inne på en turné nu? Ja, en två spelningsturné. Okej. Okay. Det är lite långa resor. Ja, det blir det. Ja, ja, men det har vi fått vänja oss vid. Jättetrevligt att få lyssna och se er på scen. Jättetrevligt att vara här. Ja, jättetrevligt. Vad roligt. Jag märkte att publiken trides. Ja, okay.
Thank you.